Är det dags? Den flyter. Så. Klart på videon. Ja. Den funkar. Underbart ju. Båten vet hur den funkar, men motorn, det är oklart. Ja. Nej. Den funkar inte. Nej. Oj. Ja. Inga problem. Vi provar att slänga i backen då. Mm. Ja. Backen i. Framåt, Mars. Nu. Nu, ja. Yeah. Nu rullar vi. Tjoho. Ja, men hur är, beskriv känslan här nu då efter många många timmar. Ska jag beskriva den känslan jag har nu? Ja. Det är overkligt. Men det är också shit vad mycket mindre den är här än inne i garaget. Ja. Tycker jag med. Tänk där en, ja vad var det, en grå augustidag när du satte igång med det här projektet. För 9 månader sedan. Ja. Problemet är vi här. Motorn kyler inte. Det kom ingen vatten. Nej, inte än i alla fall. Det är på gång. Det är på gång, ja. Att jag var iväg och köpte den andra motorn, vad säger du? Det här låter ju inget bra. Kokar, det blir hem och byta motor. Nej. Men det rykte. Det rykte mycket. Ja. Så den här måste kyla ner sig. Och vi har inga ankare med, va? Nej. Det ligger i bilen. Ja. Vi får stå där inne och testa. Jag är så jävla ivriga. Ja. Vi har paddlat från den ön där borta. Den går inte igång. Bra fiskepass. Vad säger du? Så kan det gå. Så kan det gå. Kan man testa grejer. Tur att vi åkte idag och testa. Ja. Fattar om vi behövde göra det här imorgon i 5. Ja, det är hela dagen var det förstört. Ja, det blåser lite mer imorgon också. Och regnar. Så då hade man inte orkat mer den dagen. Det blev ett litet båtrek det här bara. Ja. Tur det. Ja. Verkligen. Lumpa. Men då börjar vi dagen imorgon med att montera den andra motorn. Jajamän. Och då börjar det brassa sen. Nu har vi monterat på den andra motorn. Fick ju byta det här fästet. Smärtfritt, gick väldigt bra. Tyvärr så kan vi inte köra med styrpipet idag. Det funkar jättebra till styrningen och så där. Det var inga problem, fick vi. Men de här... säger man. Det sitter som någon guideplåt här till reglaget. Och de saknas på den här motorn. De finns dock på den andra motorn. Men skruvarna till den satt, jag vet inte vad, de satt som berget. Och vi hade ingen plattmejse som passade. Så att vi ska köpa en plattmejse nu. En lite större. Se om vi får av dem tills imorgon. Men idag kör vi rorkult. Gör vi. Då gör vi ett nytt försök idag då. Det går bra nu. Tycker du? Idag kom vi ännu kortare. Ja. Det hade gått. Men jag märkte att
Det var någonting med propellen eller något. Det bara gick upp i varv efter 5 knop typ. Så då stängde jag av, kollade lite grann, skulle rycka igång igen. Då gick remsbandet sönder till snöret då. Ja. Och det är ju förmodligen inte så himla svårt att lösa, men det är lite svårt att lösa det här. Det är väldigt svårt att lösa det här. Ja. I och för sig finns det ju till remsband i den andra motorn. Mm, jag skulle ta över det på en gång. Mm. Ja, det går ju att lösa. Ja, men vi måste åka hem. Vi kommer ju ingen vart här. Men vi gör inte det. Tråkigt. Men ja, jättetråkigt. Ja, det är bara hem och skruva. Det är bara på åt igen. Ja, hem och skruva. Jajamän. Då ska vi åka och göra ett till försök. Vi har bytt hela den här snörreplattan där snöret går in. Tog vi från den andra motorn. Sen även bytt kåpa. Den här var lite snyggare tycker jag. Angående de här, vi fick inte av dem. Så jag tog fram vinkelslipen. Slipa bort dem. Så att nu går det att fixa reglage på den här också. Om man vill det. Kul. Det är så kul med gamla grejer. Tredje gången gilt, eller vad säger vi? Nu kör vi. Nu kör vi. Nu då? Är vi på G? Tredje gången gilt. Ja, typ. Jag har tiltat upp motorn, men det borde vara rätt djupt där. Ja, den ser inte ut att ta emot. Ja, nej, det ska... Kolla där då, en död lake. Oj, har du sett? Men... Eller halvdöd i alla fall. Undrar vad som har hänt med den där då? Ja. Här ser de där. Mord. Ja, nu ska vi ut på vattnet. Ja. Det här kommer gå bra det. Det känns som att det släpper ner. Det gör det ju. Första firren. Här. Ja. Mitt ute på. Härligt. Tjock. Lilltjockis. Men inte lekt. Får se på kaggen. Hålla i tjockis. Fin ändå. Ja, verkligen. Spjut. Ja. Nej, men hoppas vi kan ta den ner här då. Ja, nu ankrade vi också. Så ja. Här står nog ett gäng. Kör vi på. Buster var det som gällde. Ja, vi får se. Jag ska ge gummi lite till. Gör det. Men får du någon till här snart så jag... kanske jag är redo att ge mig. Alltså. Ja, det är det. Vi får se. Så. Klipp till. Vi är uppe igen. Det här går ju inte fint. Vi kan ju inte brassa runt i 5 knop på en cylinder. Nej. Inte i längden eller. Vi har väl kört av några fler spots efter grynnan där. Men jag har inte blivit någon mer fisk. Och vi kände väl att vi blir inte helt långvariga ute på sjön idag, utan vi fokuserar på att skruva lite motor ikväll. Ja. Och satsa på att komma ut imorgon. Ja. Nya tag imorgon. Hej. Vi är hemma nu. Vi är tillbaka på ruta 1. Fick 10 plusar. Ja. Gäddor. Ja, när jag drömde i natt så fick vi det i alla fall. Ja, det var så. Ja. Nej, i själva verket så fick vi ingenting. Vi kom ungefär 1 meter från rampen. Ja. Så himla konstigt. Tände inte överhuvudtaget motorn idag. Ganska sluta fiska. Men ja, jag startar inte nu. Nej. Jag vet inte vad jag provar att byta. Jag bytte ett stift i morse från den andra motorn. Jag provar att switcha plats på dem, men funkar fortfarande inte. Så att... någonting måste det ha blivit igår när vi körde på en cylinder ganska länge. Mm. Vad vill det här då? Nej, det här får ligga på is ett tag. Ja. Jag måste vila upp mig nu. Mm. Jag måste återhämta mig. Men båten är det ju inget fel på i alla fall. Nej, båten funkar bra. Faktiskt. Så att det har vi konstaterat efter den här helgen. Ja, men det är det. Båten har jag bytt. Motorn har inte jag bytt.
Nej. Det är någon annan. Ja. Någon som heter Evin Rude. Mm. Han byggde 2 stycken. Ingen av dem funkar. Nej. Tråkigt, men så kan det gå. Ja. Nej, det blir så här. Ja. Men, man måste ju testa för att veta. Så är det. Det här är en del av resan. Kul, eller skoja. Det var inte alls det. Vi hörs och ses. Ja, kanske. Kanske, någon gång. Ha det. Hej. Hej.